Vad äter du för någonting, Cornelius? Vad äter du? Vad är det för något då? Äpple. Äpple, ja. Äpple. Vad äter Nonno för något då? Grött. Grött. Vad ska du äta sen då? Vad har mamma kokat för någonting? Den här lilla runda vita. Med ägg. Ja, precis. Precis. Vad är dagens planer då, Cornelius? Vad ska vi göra idag? Mamma, vad? Ja, du får gå och visa ditt rum sen när vi äter frukost. Ja. Jag blir faktiskt väldigt nöjd med Cornelius rum. Nu är det bara att vi måste köpa matta och med väggarna och alltså så. Men jag tycker att det är ändå det närmsta iordningfixandet vi har haft någonsin. Så jag är nöjd. Är du nöjd? En lampa behöver jag köpa. Ser du? Nej. Är du inte nöjd med ditt rum? Tycker du att det är fult? Mm. Nej, du tycker det var jättefint ju. Mm. Ja, bra. Vatten låter. Wuff, wuff. Vad gör du, Cornelius? Gröper ur äggulan. Mm. Okej. Det var 3-sekundersregeln, Cornelius. Oj, nej, tappar vi igen. Varför är du sur för? Varför är du sur? Putta hon ner den när hon satt där? Ja! Hon är en bebis, hon förstår inte. Måste lära Nonno att man inte får göra så. Nonno, får inte kasta leksakerna i golvet. Jag vet ju för tjejens till som brukar kasta leksaker, Cornelius. Nej! Inte? Nu har vi i alla fall surpuppa. Nu är det mycket bättre, Cornelius. Så titta, kom ju på att jag hade de här vimplarna istället som vi haft på kalas. Och så fick han vår lampa. Jag blir så himla kluven för att jag vill ha lampan i vårt showroom för att den är fin i vårt showroom, så tänker jag så här att vi är ju inte i vårt rum, då är det väl bättre att komma ner, den blir så himla mysig här. Och så vill jag ju verkligen ha färg, måla väggarna. Nej! Men Cornelius. Så nu tycker jag det är mysigt här. Yeah, Cornelius. Nej! Mamma, nej, jobba! Nej, jobba! Så himla tråkig. Mm-hmm. Pew! Nu håller vi på att laga mat. Och när man lagar mat med barn, då måste man ha ett himla, vad heter det, tålamod. Jag hade städat, jag dammsög här för 45 minuter sedan, först och främst. Så började jag laga mat, sen stod Cornelius och hackade morötter över hela stället, typ. Så nu har jag städat igen. Och han, ja, precis. Cornelius, ja. Det är bara att köra. Vi ska i alla fall äta entrecôte med rotfrukter. Här har vi en dörrupphetsare på ben, alltså en entrecôte, vilket också blir entrecôte, som alltså blir dörrupphetsare. Vad gör du, Cornelius? Du inte äter dem. Är det alltså 1100 gram kärlek. Jag nu har ytstekt med lite fint mönster i den här vackra grillpannan. Nu ska det upp till 50 grader här på unga jävel. Unga. Mm. Härligt. Perfekt. Internationellt medium. Sekunderna innan man börjar äta ägg.
kritiska. Det känns som att man typ ska dö. På riktigt. Det är vidrigt. Ungarna är helt fruktansvärda. Men köpte du då? Nej, jag älskar ändå Cornelius, men... Det är utmattande. Nu ska jag äta den jäkla maten. Det blir fint. Ett glas vin. Det är värt. Nu sitter vi äntligen och äter. Det här är bad parenting, I know. Men... Vad gör man inte för att få äta mat? För njuta. Han vet sin plats, mannen. Va? Han vet sin plats. Du har mutat mig, jag får ju 1000 kronor för det. Du behöver inte säga det framför kameran. Nej. Cornelius har idag bestämt sig för att han ska sova i sin egen säng första gången. Känner mig vemodig. Titta. Och Namna ligger och sover här också. Så fin. Lilla plutten. Ja. Så. Ja. Jo, Erik som är så här världens samsovare ever. Vi vill ju bara att alla ska ligga och sova tillsammans. Så jag vill inte ligga ensam. Jag vill väl inte alla ligga ensam, tänker jag. Men vi får väl se. Jag tror inte att han sover hela natten faktiskt. Jag tror att han kommer säga. Men vi var lite nervös där. Bara, tänk om man inte hittade oss. För det är ju så långt. Det är ju liksom dit till. Men. Nej. Det blir nog bra. Herregud. Han är 2,5 till första gången som han ska sova i sig. I ett hans rum. Jag känner mig lite fint.